Hej! Ikväll så ska vi träffa på Petter som är ute på Sverigeturné. Och sen har Tobias träffat på ett par studenter som han är riktigt avis på. För de ska nämligen få gå på Nobelmiddagen ikväll. Men först blir lite musik här i bandet Jive O2 med låten Hard to Fool Myself. Ja, ikväll.